Okej, ska vi fortsätta? Vi ska faktorisera här nu då. Vi börjar med a. Så har jag konjugatregeln, omvänd. Min a är x och b är, roten ur 25 är ju 5. Så har jag x addera med 5 och sen x subtraherar med 5. Konjugatregeln. Okej, omvänd. B, det är samma sak, min a bara är 8 och c b är x. Så har jag 8 subtraherar med x och sen 8 adderar med x. Jag gör det att jag visar att det gör ingenting om det är minus som kommer först eller plus som kommer först. Det är ingen betydelse alls så länge ni har olika tecken där. Minus och plus. C. Så har jag. Om ni ska kolla på den här så har jag. För den här 20 så har jag 5 multiplicerar med 4 multiplicerar med x multiplicerar med x. Och den här så har jag 5 multiplicerar med 3 multiplicerar med x. Så har jag 5x som är gemensam faktor. Och då bryter vi ut 5x där. Då har vi den är kvar, är ju 4x och den sista är ju bara 3 kvar och det är minus emellan dem. Okej? Okay?